Camille, varmt välkommen till IF Elfsborg. Tack så mycket. Hur känns det här? Det känns otroligt skönt att vara här i Borås och köra med Elfsborg framöver. Det har ryktats ett tag, äntligen klart. Lite konkurrens från klubbar här, men Elfsborg blev det till slut. Varför då? Nej, det var ett så svårt val för mig, för att Elfsborg är en klubb som vill utveckla unga spelare och är driven. Så det var inte så svårt val för min del. Senast såg vi ju Landskronas sonen Jakob Andrejka komma hit, göra det väldigt bra på sikt. Som ung spelare komma till Elfsborg, vad ser man framför sig? Man ser en otroligt bra verksamhet med otroligt bra ledare och alla runt omkring. Och otroligt bra fans som trycker på, som vi såg igår i matchen mot Hammarby. Så en fin atmosfär och bra verksamhet att kunna spela i. Så, du var på plats igår. Ja, exakt. Vad tyckte du? Ja, det var jättebra. Fansen och alla runt omkring och arenan och bra tryck och vinst på det. Så det var kul att kolla på. Du kommer till IF Elfsborg från Landskrona. Vad ser du framför dig? Vad har du för mål? Såklart att kunna komma in i laget och hjälpa så mycket som möjligt och kunna bidra så gott jag kan och hjälpa laget att fortsätta med det de har gjort hela säsongen. Landskrona, några säsonger där. Berätta lite, hur har de senaste åren varit för dig i karriären? Det har varit jättelärorikt först och främst, och jag har lärt mig jättemycket hur det funkar i lite mer proffsiga nivån, både på plan och utanför planen. Och det var jättebra i Landskrona, och det känns som jag har lärt mig jättemycket därifrån. Såklart det är kul att göra debut i landslaget, och som du sa, först U20, sen U21, och det kändes otroligt skönt och kunna bidra där. Och det tyckte jag, det gick bra, och man fick lära sig något nytt och lära känna andra ledare och andra spelare. Så det var skönt. Kassen bland annat. Ja, exakt. Kassen var med och hade lite snack i landslaget. Sa han någonting positivt om Elfsborg? Såklart. Jag snackade lite om Elfsborg och det är bara att hylla Elfsborg såklart. Du träffar ju övriga grabbar i laget på onsdagsträningen. Lite pirrigt eller? Ja, såklart att när man kommer till en ny miljö och ny stad och allt sånt, så det är lite pirrigt, men det är också kul att lära känna andra och lära känna nya människor och kunna komma in i laget och börja spela fotboll. Till sist då, högerfotad ytter, 2 mål och 3 assist i år för Landskrona. Vad är det för fotbollsspelare som kommer till Elfsborg? Först och främst hade jag sagt att jag hjälper laget så mycket som möjligt och jag jobbar hårt på planen. Sen kan man säga kanske en dribblare och jobbar hårt helt enkelt. En dribblare måste du utveckla. Ja, de säger det. Men jag gillar att gå en mot en och jag gillar såna lägen och jag känner mig bekväm i såna lägen och bara hota framåt och kunna läsa av vissa situationer att gå framåt helt enkelt. Varmt välkommen igen. Tack så mycket.